Nej, HIF ska inte bredda sig på det sportsliga planet. Basketbollar, fotbollar, badminton, rack och mycket annat ska hitta nya hem. De ska delas ut till Helsingborgs skolor, eller ett litet antal av Helsingborgs skolor, ett 15-tal, som ska få det här för att uppmuntra barnen till rastaktiviteter. Varför det? Därför att vi har aktioner i HIF, medlemsaktioner, och av dem får vi ett litet överskott varje år. Och då tyckte vi att vi skulle göra något vettigt av de här pengarna. Och vad är vettigare än att uppmuntra barnen till fysisk aktivitet? Första anhalten blev Borslövs skola, där spelarna Mattias Lindström, Per Hansson och Marcus Holgersson delade ut sakerna med hjälp av materialaren Sverker Eliasson. Ja, varför är det viktigt att vara här ute bland ungdomarna? Nej, det är viktigt att vara en bra förebild. Man har själv varit i den åldern och vet hur det ska vara. Så att det är väl alltid roligt när det kommer ut äldre personer och idrottspersoner som hälsar på. Och efter att bollar och rack delats ut var det dags för lite spontan kickning. Under lite protester från vissa HIF-spelare som hade fel skor. Men efter viss övertalning som mät så här, blev det ändå lite uppvisning där hemmasonen Joakim Holmqvist överglänste de mer rutinerade spelarna. Det var jätteroligt att de kunde komma hit. Spela fotboll? Ja, i på. Vad ska du själv bli när du blir stor då? Fotbollsproff såklart. Börjar du HIF först eller? Ja, och sen till Barcelona kanske. Vem vann egentligen den här kickningstävlingen? Det gjorde väl Holgersson, va? Per var riktigt grym. Efter Borslöv stod ytterligare 14 skolor i Helsingborg på tur.